Är du nervös, Thomas? Ling! Kom hit. Kroka. Du som är duktig på det här. Nej. Nu kommer han. Nej. Den här är inte liten, Anna. Nu kommer han. Nej, han är inte klar. Pressa inte upp. Nej, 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 nej. Nu. Oj. Men du. Nej. Så nu då? Vänta. Jag ser honom. Jag ser honom inte, vet du. Han är så jävla mörkfisken, va? Du som är duktig. Nu kommer han, nu kommer han. Oj. Nu. Åh. Oh. Härligt. Vilken grymning. Yes. Vilken fet jävla.